Veckans tema är mobbning. och Med anledning av alla de mejl och frågor vi har fått så förlänger vi sändningen på webben efter ordinarie programslut. Så sitt kvar. Ni har chans att ställa era frågor. Kanske finns det lärare där ute. som vill berätta sina historier. Vi har ju efterlyst många lärarberättelser. Varför gjorde man ingenting? Varför såg man ingenting? Eller som den lärare vi hörde nyss som gick in och förändrade ett helt liv. Eh, Farhad, eh, Farhad har, Jabari har suttit här och du har berättat din historia. Egil Linge, du har suttit och lyssnat. Mm. Vad tänker du? Jag tänker på två saker. Dels den här flykten ifrån Iran där är ju alltid vad ska vi säga, familjen eller föräldrarna utgör en, en trygg bas. Och om vi har en trygg bas så kan vi ju undersöka världen runt omkring oss, för vi kan alltid komma tillbaka. Men i ditt fall, när du är 12 år, så får du ju lämna den här trygga basen mm. och du kan inte återvända. Mm. Och Det är naturligtvis oerhört jobbigt, för då blir det ju verkligen en ensamhet för man kan inte ta ett flyg tillbaka eller man kan inte söka upp den. och Då måste man ju klara av situationen på, på egen hand. Så man är ju väldigt utlämnad till sig själv. Mm. Det andra jag tänker på det är ju det här att eh, du, du hittar ju ditt sätt med, med, med kampsport. Och man brukar säga att hämnd eh, och förtroende är egentligen eh, två olika sidor av samma mynt. Hämnden eh, är ju till för att återskapa på något sätt en ordning eller mm. återskapa en eh, respekt. Men förtroendet, den andra sidan, är ju också att återskapa alltså ett förtroende. Och jag tycker Du verkar vara en man som har jobbat väldigt mycket med att återskapa ett, ett förtroende. Mm. Återta en plats, eh, som du berättade, här, i, i skolan. Mm. Eh, med kampsportens hjälp bli, liksom, skapa ett förtroende. för Det är ju förtroendet som bryts i mobbningen. Liksom man, man kanske har något band, det är en klasskompis, och så börjar de skada en. och så. Och då bryts ju det här förtroendet. Mm. Och då lyckas ju en del, naturligtvis. För vi har ju två sätt att reagera på det. här. Vi kan ju antingen fly, dra oss undan, eller vi kan gå i kamp. Och Du är ju lite mer en person som går i kamp, liksom, som tar upp kampen i det här. Mm. Men för, du berättade ju också att någonstans så snurrar i huvudet. Varför slog jag inte tillbaka? Mm på något sätt. Mm. Eh, det verkar som att det finns kvar i dig när du grubblar över dig själv. som pojke. Ja, det är klart, jag är ju jag är dubbelt så stor nu ja. eh, som jag var då. Men när jag tänker tillbaka och ser alltså, mitt nuvarande jag ja. så tänker jag varför, varför ju ingenting? varför gick jag inte gick till attack. Mm. Och det gjorde jag, ju kanske. Men, men det gav ju ingen effekt, för jag var inte tillräckligt stark och stor. jag var ju ganska liten till växten också. Mm. Så det är klart att jag, den där känns fortfarande. Men det verkar som det Jag blivit din drivkraft. också. Mm. Att du, du sa att du tar revansch varenda dag. Ja. När du sitter här nu i tv mm. och när du är på jobbet. Mm. Jag, jag, hela, hela strävan, kämpandet, hela karriären det, det har varit mitt sätt att ge igen. Mm. sitta i den här soffan är mm. mitt sätt att ge igen. Jag, jag ger det igen varje dag. Mm. Mm. Är det en bra känsla? Ja, det är det. det, är ju, det är ju, jag är aldrig nöjd. Jag vill ju hela tiden toppa mig själv. och Det har ju gett mig kraft till att åstadkomma. Eh, och Det är ju, det är klart, de gjorde mig illa då, men de har nog gynnat mig för mitt liv. Eller, ja. Och Det tror jag är en jättebra infallsvinkel. För att det handlar ju inte om att kanske ge igen fysiskt. Liksom. Men jag tror att just den här infallsvinkeln att återskapa förtroendet, att man skulle kunna prata med de här ungdom ungdomarna som har blivit utsatta och drabbade. Hur kan de göra för att återskapa förtroendet? Mm. Eh, hur kan de hitta en position igen? Hur kan de skapa nya band? Mm. För det är ju det som du har gjort med dina mm. olika jobb och... och nya och band din karriär. inom sig själv, menar du? Ja, och band till andra. Mm. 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 Därför det är ju bara i den processen, att få ju upp igen ett förtroende mm. till någon som de här såren läks, eftersom mm. man naturligtvis tappar förtroendet. Men om man till inte andra. har kommit så här långt och, och kommer och ber om hjälp hur börjar man med det arbetet? Det är ju så många som har upplevt den här. Det vanliga är ju att kanske den som kommer, kommer inte speciellt för att den har varit utsatt för mopping utan för att den mår dåligt eller känner av ångest eller kan inte sova sova. Sen när man börjar spåra i historien så hittar man kanske att det händer någonting på låg eller mellanstadie eller högstadie, eller någonstans. Och Det är ju inte alltid personen som är drabbad ser den här kopplingen. att det har påverkat. Man vet att det var en jättejobbig historia men när jag kom till gymnasiet så upphörde den. Mm. När man börjar kunna se det här, att det här har nog ändå påverkat mig för det här var ju jättejobbigt, så kan man ju lyfta in hur påverkar det idag. Och Då är det ju ofta att man kommer fram till det är ju det här bristande förtroendet till andra. Man kan tycka att andra är och så här. men man kanske aldrig vågar gå riktigt nära. därför Man känner att eh, man kan ja, inte lita det, på Det känns inte riktigt tryggt. Mm. Och då får man ju jobba mycket med att, just att skapa, våga skapa allians våga berätta om sig, skapa... Mm. bygga upp en, en, en bra relation. Känner du igen det här med tilliten, att den bröts? Ja, ja, absolut. Det, det är intressant, för det pågår också en, en inre konflikt. För Det finns den här besvikelsen på medmänniskor och medmänskligheten. Varför utsätter man en annan person för mm. en sån? Samtidigt så är ju en annan av min, mina personliga missioner det är att berätta historien om det är någon som sitter där ute och lyssnar får kanske kraft av det. här. Mm. Så Jag vill ju också ju bidra till medmänskligheten i, och berätta mm. den här historien som är påfrestande och hela tiden drar locket av. Mm. Så, men jag känner absolut igen att tilliten har varit en, en mm. fråga hela vägen för mig. Att det tar en stund att låta någon komma för nära på. Mm. Hur kommer det sig att det kan bli ändå så positivt som det har blivit, förfärad och så, så oerhört svårt för andra? Finns det liksom, är det utgångspunkten som avgör? Ja, jag, jag tror ju att du har turen i att du har haft en grunden en bra bas fram till du var 12 år. Så Där finns det automatiskt ett, en tanke på att andra kan hjälpa. Andra mm. finns där. Sen försvinner det under en period när det liksom banden klipps. Men, mm. I botten ligger det här, och jag tror det gör ju också att det påverkar ditt eh, agerande. Mm. Och när till sist en lärare kommer mm. så är det inte så att du helt avfärdar det, du blir tveksam. Men tack vare att du har haft en god mm. grund, så kan du ändå ta emot det. Mm. På något sätt. Men vad är det då kört för, de som inte växer upp med den här? Grunden. Det finns ju många barn Nej, som det, men gör. det. ökar risken för att man istället drar sig undan, mm. man skolkar mer att man känner att det går inte att ha den här kampen. Det bästa jag kan göra det är att hålla mig därifrån. Mm. Sen är det ju livshändelser, naturligtvis. Mm. och det är ju Många som berättar att jag skulle aldrig klara det här om jag inte hade träffat på den personen eller om inte mormor hade funnits eller om det här. Visst kan det vara så att det kan räcka med en vuxen person Absolut. som man knyter de här banden med även om man inte hade dem hemma. Ja. Någon vuxen som man känner förtroende mm. kan ju mm. reparera de här bristerna som har uppstått. Och en där du tränade i kampsport, där fanns det också tränare som blev viktiga. Ja, absolut. Tränaren eh, spelade en stor roll också i form av ja, men disciplinen och se upp till något. Mm. Sen är jag helt, helt enig i att jag kommer från en familj upp till tolv när jag flyttade med, med kärlek med värderingar, grundvärderingar i mm. hur man ser på andra, hur man. Vad är mitt ansvar som person som människa. Mm. Eh, så där tror jag att jag har spelat en väldigt stor roll också till. Det här drivet. Jag tänker Jag också att Det är föräldrar som skickar iväg sin motvilligt, naturligtvis men för att rädda sin 12-årige son. Men det måste vara så att de ändå trodde att det här skulle han fixa ändå. Det är ja, eller så är det ju i en krigssituation. så har man inget val. Man kanske inte vet hur det här kommer att gå. Men det är bättre att skicka iväg sonen än att låta honom vara kvar. för Han är ju förlängningen av familjen. så Klarar han sig, så klarar sig på ett sätt. Jag tänker om det kan ha funnits en känsla av att föräldrarna ändå har trott att det ska gå? Ja. ja, då måste jag ha haft en tro att det på något sätt skulle kunna gå. Eh, annars är det ju ingen idé att skicka iväg. Så mm. naturligtvis det finns ett, ett förtroende. Men det är ju lite svårt naturligtvis att se som tolvåring. Du, du berättar ju också att du måste ju åka tillbaka för att kolla upp det här. Mm. Hur såg det egentligen mm. ut? Och det verkar vara först då du börjar få ihop också mm. bitarna. i det här. Sen blir man ju helt förtvivlad tycker jag, när man ser att det bara pågår hela tiden. Mm. Och Det verkar inte som Skolan kan få stopp och föräldrar får inte stopp på mobbning som många barn utsätts för. Mm. Varför? Jag tror att dels så vill vi inte se vi vill att det ska vara bra och Vi att det ska eh, fungera. Eh, det finns också hos, hos den som är drabbad finns det också ett motstånd att ta upp det här. Därför, den är också inne i, i vad ska jag säga, samma tanke att bara jag får byta skola bara jag kommer till en annan klass så kommer det här att försvinna. Så det är ju svårt tror jag, både för den som är drabbad och omgivningen, att se verkligen vilka konsekvenser det här kommer att medföra. Utan man får försöka lösa det just i situationen naturligtvis, att mobbningen ska upphöra. Och lyckas man med det, så är det klart då tänker man inte att ja, men det kanske blir jättesvårt för den här killen eller tjejen sen när den ska skapa en relation eller gå in. Att det också kommer att Så vi måste få, tror jag, ett mycket mer konsekvenstänkande. Hur kommer det här påverka ja. den här ungdomen framöver? Hela livet, ja. ibland att du kommer en av dem som stannar kvar. Mm. Det är jag glad för. jag Det finns säkert massor med frågor. Och eh, Ni där hemma, mejla in era frågor. Vi kommer förlänga sändningen idag och kunna svara på frågor om mobbning. på alla möjliga sätt. Eh, det är alltså på vår webbsändning efter den här sändningen som vi fortsätter. Strax ska ni få möta boxaren Frida Wallberg som nockades så svårt så att det utlöste en hjärnblödning. Och hon har en Jättetuff väg tillbaka. Här ser ni bilderna från i somras. Hon ska berätta om någonting som finns där inne men som inte syns utanpå.